tab. Lite slarvigt. Och så kommer dunken då. Från Shine. 2.50 kvar första halvleken. Adam Rönnqvist. Shine. Hittar en tvåa och blir faulad dessutom. Tabär. Ja då, det är återigen Freeman. Och så kommer dunken från Shine. Vilken match. Nu sätter de allt. Terins till Rowe. Driver på korgen. Hårt uppvaktad av Berklund. Blockad av Shine. Här kommer Shine. Freeman. Svårt med Shine som spelar. Riktigt bra försvar också. Till Andrew Smith. Nesjö. Är det enkelt för Nesjö att bara plocka ner de där defensiva returerna som fallfrukt nästan? Ja, och sen är det ju, dessutom finns det ingen blå spelare i närheten av honom som är väldigt lätt att sätta fart på. Screen ifrån Germane och så sätter han den där trean. Det är bra ändå. Fem sekunder kvar och då kommer det ett trepoängsförsök som inte man alls lyckas med. Butler är sista man. Sätter även den där. Naturligtvis för Luleås del. Det här är till Larry Shine och snor. Love Shine. Och Nesjö har checkat in sig i matchen åtminstone och kommit in i densamma. Jordan Peltier gör sådär och då är det en blott som framkallar jubel. Signerat Tavarius Shine. Julian stoppar Umeås anfall och vi har då Rönnqvist som... Thank you.